Vad är det för skillnad på en nylonsträngad gitarr och en stålsträngad gitarr? Och varför är det så viktigt att rätt strängar kommer på rätt gitarr? Hej, John heter jag och välkomna till en kort informationsfilm från JD Music. Vi börjar med att ta en titt på den nylonsträngade gitarrens huvud. Här hittar vi två avlånga utskurna hål i huvudet och tre spännrullar i varje hål placerade horisontellt. Om vi istället tar en närmare titt på den stålsträngade gitarren så ser vi att spännrullarna sticker rakt ut från huvudet och de är dessutom tillverkade i metall. Sen tar vi oss en närmare titt nere på kroppen, närmare bestämt på stallet. På en nylonsträngad gitarr så ska strängarna knytas fast. På en stålsträngad gitarr hittar vi istället sex hål rakt in i kroppen. Det är för att änden av en stålsträng består av en metallkula. Den kulen stoppar man in i hålet och så kilar man fast den. Och det är de där sex runda vita huvudena som är toppen på de här kilarna. Det finns förstås ännu fler sätt att se skillnad på de två modellerna. Och dessutom så finns det ju modeller som avviker från det vi tar upp här. Men tänk nu på att aldrig sätta stålsträngar på en nylonsträngad gitarr, för då riskerar du att knäcka halsen och få skada träet i gitarren. Försöker du däremot sätta nylonsträngar på en stålsträngad gitarr, ja då är nog den största risken att strängarna går av. Tack för att ni tittade. Gå gärna in på vår hemsida jdmusic.se och där kan ni gärna få följa vårt nyhetsbrev. Ha det så bra!